Nästa är ju A där. Har vi I minus 8. Parentes upphöjt till 2 lika med 25. Om ni har sådana här problem, ni ska inte expandera det. Det blir bara fel. Vad ni kan göra är att ta roten ur båda redan direkt. Så har vi I minus 8. De tar varandra. Och sen har vi positiv negativ 5. Sen löser ni det. Så I sub 1. Jag gör det för fort. Där har vi 8 till båda led. Så har vi I är lika med 8 plus minus 5. Och sen skriver man här. I sub 1 är lika med 8 plus 5. Och I sub 2 är lika med 8 minus 5. Så ser det här som jag sa innan. Att det är lika bra att bekanta sig om I sub 1 och I sub 2. Eller X sub 1 och X sub 2. Och här är 13. Och här är det 3. Så ni har två olika rötter nu. Okej, ska vi titta på B. Så har vi I suttare med 5. Parentes I kvadrat är lika med 81. Så tar vi ruten ur av båda igen som vi har sagt innan. Så har vi I minus 5 är lika med positiv negativ 9. Så har vi plus 5 där båda led. Så har vi 0 där. I är lika med 5 plus 9. Plus negativ och negativ 9. Och då har vi I sub 1 nu då. Så har vi 5 plus 9. Och sen har vi I sub 2. 5 minus 9. Så den här blir 14. Den här är negativ 4.